Hejsan, hejsan! Idag så tänkte jag göra en MTS-video. Det var jättelänge sedan jag gjorde den. Men nu har jag a bunch of products som jag har tagit slut på. Så jag tänkte göra en till som video helt enkelt. Och kör någon, mitt hår, det är så crazy. Till er som inte vet vad MTS-video är, så är det att när man tar slut på en produkt så sparar man den. Och sen när man har en del produkter som man tar slut på, så gör man en video där man visar produkterna man har tagit slut på. Och sen pratar man om produkten, ifall man vill köpa om den, varför inte, varför och så vidare. Så vi kan väl börja med de första produkterna. Och det är Nivea Refining Clear Up Stripes. Jag har 2 stycken av dem. Alltså de är sådana här, man typ sätter på typ hakan eller pannan eller typ näsan. Och så ska man ha på dem och så driver man bort och så fastnar typ pormaskerna på den eller någonting. De funkade sådär. Alltså det var liksom inte jättebra, men det var inte dåligt liksom. Det funkade halvt. Sådär. 75%. Men jag kommer säkert köpa om dem. För jag vet liksom inte riktigt vilka som är bättre än de här. Så att jag kommer köpa om dem, men de är kanske inte de bästa. Jag tror det finns bättre. Sen så har jag Gunnery avsminkningsservetter. Alltså jag använder inte dem för att tvätta bort smink. Utan det är mest typ för att jag har gjort swatcher. Torkar jag bort det eller sånt där. Och det tycker jag funkar jättebra till det. Men använder jag dem i ansiktet så blir huden väldigt torr. Jag kommer ju köpa om dem. Men de är inte jättebra för avsminkning, utan mest för typ andra grejer. Sen så har jag en Garnier Refreshing Vitaminized Toner. Normal to combination skin. Den här tonen. Den här tycker jag är jättebra. Jag använder den då på morgonen innan jag sminkar mig. För under natten så samlas olja på ansiktet. Och det vill jag ta bort innan jag sminkar mig, så att ansiktet är så här fräscht och så tills jag ska sminka mig helt enkelt. Jag gillar att testa lite olika toners. Men jag kanske köper om den, eller så hittar jag lite nya att testa och så. Från samma linje så har jag deras gel mousse. Det är inget mousse, men det är ett gel. Det är ett tvättgel, rengöringsgel. Nej! Jag älskar att använda skrubbar till mitt ansikte. Och detta är ett gel. Och jag känner inte att den här hjälper lika mycket som en skrubb. För en skrubb är verkligen så här djuprengöring. Den här är bara lite mesigt upp. Så jag kommer inte köpa om den här. Nej! Utan jag satsar på skrubbar. Jag älskar skrubbar. Ja, så. Nej. No. Den är lite för mesig för min smak. Ja. Sen har jag ett Batiste Dry Shampoo i original. Alltså jag gillar inte riktigt Batistes torrschampon. Nej! Jag kanske köper om dem ändå. Även för att jag typ älskar dem. Men ja, det kanske inte är det bästa. Men jag kommer säkert köpa honom, för jag vill ha torrschampo kanske. Sen så har jag Eldorado bomullsrondeller. Jag är inte så noga med så här märken på såna här. Jag tar bara typ Ica Basic, det här var dock inte Ica Basic. Men jag typ tar bara det billigaste på de här, alltså. Vem bryr sig? Jag tror inte jag kommer köpa om Eldorado. Eller kanske ifall jag är i någon affär och mina har tagit slut, så jag kanske rättar det enda som finns. Då kanske jag gör det, men jag tar det billigaste. Ica Basic. Sen så har jag 5 stycken makeup removers. Yay! Ni vet att jag älskar de här från L'Oreal. As you can tell. Och det var ett tag sedan jag gjorde en MTS-video, så att jag har samlat på min rejäl grej. Eller en rejäl grej. Rejäl grej. Ja. Mm. Ni har hört om de här 1000 gånger. Jag behöver inte ens säga någonting. Älskar dem. Köper dem. Obviously. Här har vi det. Ica Basic bomullsrondeller. Typ 5 spänn, 6 spänn. Åh! Vi har en till. Så de kommer jag ju köpa om. En till. Här har vi från H&M. Cotton pads. De kostade 20 kronor. 20 spänn. Alltså det är typ 15 spänn mer än de här från Ica. I won't buy you again, my dear. Nej! Jag har en till sån här toner. Det är från Quishy. Pure and clean face toner. Den här kommer jag ihåg att jag tyckte om väldigt mycket, för den luktade. Ser ut som hallonsoda.
den rengörde huden väldigt bra och så. Så att den här gillar jag, men jag kommer nog inte köpa om den eftersom att jag gillar att testa lite nya toners. Plus att i så fall måste jag beställa den här, om det pallar inte. Jag vill bara gå till en ICA och köpa. Sen så har vi faktiskt en skrubb. Det är från Neutrogena Spot Stress Control. Eller är det en skrubb? Ja, Daily Scrub. Den här då är så här djuprengörande. Så att den är grym. It's awesome. Nej, men den är jättebra, den verkligen skrubbar och rengör ansiktet. Så att den här tycker jag är jättebra och jag kommer säkert köpa om den någon gång, tror jag. Maybe, baby. Sen så har jag en Dove Hair Therapy Color Care någonting. Det är typ som ett balsam, tror jag. Eller en hårinpackning. Jag använder det bara som en hårinpackning. Den fungerar bra, jag kommer inte köpa om den, men nej. Den var trevlig. Sen så har jag två stycken sminkprodukter här. Det är Maybelline Fit Me Concealers i nummer 15. Älskar de här, jag tycker de är jättebra. Jag har köpt en ny som ni vet. Och ja, men de är jättebra, de är lätta på huden. De är grymma. Och sen så har jag en ansiktsfärg. Detta är då från Aqua Makeup. En vit. Den tog jag slut på nu när jag har gjort så här Halloween tutorials. Den är ganska billig, typ 50 spänn tror jag, eller kanske mindre än det. Så att på det sättet så tycker jag att den är bra. Men, alltså det är ganska svårt att få det jämnt med vitt. Det är svårt att förklara, men det blir lite så här kakigt typ. Så att det tar en stund, man måste jobba med den. Men jag kommer ju köpa om den. För det är inte så att jag använder det dag in dag ut, så att... Once in a while, it's good. Och sen den sista produkten, nej, näst sista produkten, just kidding. Det är The Professional Primer. Oh, jag pallar inte på att allt annat. Det är ändå en mini size, den är helt slut. Jag tog slut på den idag faktiskt. Den är helt slut. Så att nu så har jag öppnat den här som jag köpte i Stockholm. Yes, den här tycker jag är jättebra, älskar den. Jag har då köpt den ny, obviously, som jag sa precis. Visar det. Den gör verkligen så att sminket håller jättelänge. Så att I love this. Och sen till sist är det Tresemme Breakage Defense hårinpackning. Alltså håret blir så mjukt av den här. Den här gillar jag verkligen, jag kommer säkert köpa om den. Jag har gjort det några gånger, tror jag, typ 3 kanske. Tycker jag fick jättebra. Och det här var då alla produkterna för den här MTS-videon. Det blev en hel del. Men jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Gilla i så fall, så hörs vi. Hejdå! Nej.